Hej alla barn, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi leka frisör med de här två figurerna. Hej Puckins och alla barn, då kör vi igång och klipper håret. Ja! Så allt det här fanns i paketet. Vad mycket saker det var. Ja, visst var det. Rosa lera, blågrön lera. Här har vi pojken som ska få hår sen. Som man stoppar i leran och trycker med den gröna och så kommer det upp massa hår. Och här har vi flickan och man gör likadant på henne. Som man stoppar i lera, trycker med den gröna och så kommer det ut massa hår. Och sen har vi en sax också. Precis, så vi kan klippa håret. Och här har vi ett rakblad så vi kan raka håret. Vad busigt. Okej, och vem ska börja få hår av Puckins? Pojken. Okej, då ska vi ta pojken. Och vilken färg ska pojken få på sitt hår? Rosa. Okej, så då tar vi rosa lera. Så här har vi rosa lera. Så då ska vi stoppa in leran här under. Sen är det bara att trycka så kommer det ut massa rosa hår. Ja, vad busigt. Så här ser man att det är rosa. Wow, vad fint rosa hår pojken fick. Jättesnyggt. Ja, visst blev det. Och då är det dags för flickan. För hon ska också få hår. Ja! Och vilken färg ska hon få då? Blågrön. Okej, så då tar vi den blågröna leran. Så här har vi blågrön lera. Så där. Och här ser man att det är blågrönt. Kanske nästan mer grönt. Wow, vilket fint hår hon fick. Ja, visst blev det fint. Och nu är det ju dags att klippa och raka figurerna. Ja, då kör vi igång och fixar håret. Så här har vi både pojken och flickan. Och nu är det dags att klippa deras hår. Och vi ska börja med flickan. Okej, här har vi flickan och då ska vi klippa hennes hår. Så där, så nu har vi klippt klart håret på flickan. Vad snyggt det blev. Ja, visst blev det. Och då är det pojkens tur. Och vad ska vi göra med pojken då? Vi ska raka hans hår. Okej. Så då ska vi använda rakhyveln. Så vi ska raka av håret. Vad busigt. Wow, vad snyggt det blir. Ja, visst blir det. Ska vi bara ta bort det rosa håret. Så nu har vi rakat pojken. Vad fint det blev. Så nu är vi färdiga. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!